Engesa Osorio var en stridsvagn utvecklad av den brasilianska firman Engesa under 1980-talet. Engesa var länge världens ledande tillverkare av hjuldrivna stridsfordon och Sydamerikas största producent av ammunition. För att bredda sin marknad började man under 1980-talet på eget initiativ att designa en stridsvagn för brasilianska armén. För att maximera terrängframkomligheten och för att hålla kostnaderna nere sattes maxvikten till 44 ton, vilket var avsevärt mindre än motsvarande stridsvagnar i andra länder. Många länder visade intresse för Osorio, framförallt Saudiarabien som genomförde omfattande tester av Osorio i konkurrens med andra stridsvagnar. Osorio visade sig vara väl lämpad för ökenförhållanden och planer utarbetades för att licenstillverka Osorio i Saudiarabien under namnet Alfad. Även brasilianska armén visade stort intresse. När kalla kriget tog slut valde brasilianska armén att istället köpa begagnade M60 Baton från USA och Leopard 1 från Belgien för mycket fördelaktiga priser. Kuwaitkriget knöt Saudiarabien närmare USA och de valde istället att köpa in M1 Abrams. Även andra affärer som Engelsa hade med bland andra Irak och Libyen gick i stöpet och ledde till företagets konkurs 1993. Vikt 41 ton, längd 10,1 meter, bredd 3,26 meter, höjd 2,89 meter, besättning 4, primär beväpning J-at 120 mm slätborrad kanon, sekundär beväpning 7,62 mm koaxial KSB 7,62 eller 12,7 mm LV KSB motor, Deutzem WMT DB 234 turboladdad V12 dieselmotor 570 kW.